Hej allihopa! Vi är Mannegänget och vi ska läsa och spela lite bitar ur våran saga och föreställning Manne gräver ett hål. Du kan berätta lite, Manne. Okej. Vi brukar börja vår vanliga föreställning med en fin sång. Det var en sån där dag. Men sedan så gör vi bort oss lite. När vi kommer på att vi har glömt berättaren. Glömde du berätta? Herregud! Herregud! Vi har ju glömt berättaren! Men sen hittar vi honom. Jag menar så här! Bara för att märka att han inte funkar. Han funkar ju inte! Har du kollat i bruksanvisningar? Bruksanvisning? Kolla här bakom. Titta! En bruksanvisning. 1. Placera berättaren bekvämt i fåtöljen. Ser det bekvämt ut? Ser det skönt ut tycker ni? Ja. Viktor, kan du hålla i den där? Sådär. Nu bättre. Huvudet. Och sen står det: sätt den magiska sagohatten på hans huvud. Allting började en sån där dag, ni vet, när solen står högt på himlen och luften är het som min bastu. Har ni varit i bastu? Då vet ni hur varmt det var. Så nu satt mannens pappa där under trädet, helt blöt av svett, ofläktad. Och han tänkte att det var för varmt för att tänka. Så mannen tänkte: vi åker till stranden. Så sa han. Men hörni, hur ska vi komma till stranden? Vi går! Vi går. Bra idé. Vi går. Nej! Nu snabbspolar vi lite igen. Manne och pappa tar alltså bilen ner till stranden. Bilen gestaltas av vår trummis Gustav, som vi klär i massa skrot och slagverk. Och tillsammans med mig, barnen och hela orkestern så spelar vi billåten där alla sjunger tut tut! Efter detta så ändrar vi om scenen till strand och stämningen går över i moll. Det är någonting som inte stämmer. För när de kom fram till stranden, då var allting ändrat. Stora svarta moln hade dykt upp ifrån ingenstans och fiskmåsarna, de hade slutat att skratta minsann. Havet var mörkt och vilt och glassåsken, den var väldigt stängd, som om den aldrig skulle öppna igen. Och vinden, den var inte alls så där varm och god som man kanske kunde tro. Men uppe bland molnen, där flög nu en gubbe som inte brydde sig ens det minsta om vindar och väder. För han hade oömma kläder. Det är herr Bom i sin luftballong. Vill ni träffa honom? Han heter ju Bom, så vi ropar Bom helt enkelt. Okay. Vi gör så här, så ropar vi. Är ni med? Ja. Bom! Ja, det är mitt namn. Bom! Allihopa satt. Men jag kommer inte. Vi kan försöka två gånger då. Bom! Två gånger är för lite. Nej, inte två gånger, det kanske räcker. Bom! Nej, jag är inte backor. Okej, tre gånger då. Jag kan styra min ballong genom alla prognoser.
Vad är du, en mås eller? Jag är bränd. Ja, flytta på dig, jag ska ballongen fram. Ja, det är inte lätt att flyga ballongen. Ibland går snöret av och gamla tappar man sandsäckar. Och jag har fått blåsa ballong i 48 år, kan ni tänka er? Man blir ganska trött och skäggig av det, kan tala om. Ja, i alla fall. Jag kraschar nästan aldrig. Nej, jag kraschar nästan aldrig. Nej, men vad är det här? En massa bokstäver. Vad, de var där igår, uppe i himlen och allting. Nej, vad taskigt. Här så tänkte man ha en trevlig dag med skyn. Och vad är det som händer? Aj, åh, aj, aj, aj. Oj, är det gjort? Åh, hamstad. Nej, min bästa sandsäck. Jag tappar den på min macka. Manne är olycklig över det dåliga vädret. Men pappa är positiv och säger att de kan bygga ett sandslott. Världens största sandslott. Ja, sen började de bygga och pappa han grävde och han gjorde torn och han gjorde murar och han var faktiskt väldigt duktig. Väldigt duktig var han. Han var så duktig att mannen inte visste vad han skulle göra riktigt. Han fyllde en hink med sand. Men pappa sa att den där sanden, den är för torr. Den måste vara blöt. Så sa han. Manne började bygga på en svallgrav istället. Men snart så tog pappa över och sa att den skulle vara djupare och stadigare. Han visade. Och sen av bara farten så gjorde han det själv. Man gjorde liksom allting själv. Pappa. Manne han släppte hinken och han höjde spaden. Han sa, vad ska jag göra då? Just det, så sa jag. Pappa tyckte han kunde gräva ett hål. Mitt i slottet så skulle det vara ett hål såklart. Och gräva, och gräva, och gräva, och gräva, och gräva, och gräva, och gräva. Stämmer ju! Det stämmer, ja! Manne, du är ett geni! Enligt mina senaste beräkningar så stämmer det!